Christian Berglund. Kai Norlin. Missa inte Glimt TV Open 19 juli, Brynfjordens GK. Det är oss ni ska slå. Lycka till! Jag kommer vara med på Brynfjorden hela dagen och ge er tips om utrustning. Anmäl ert tvåmannalag på golf.se och var med i Glimt TV Open på Brynfjorden den 19 juli. Vi spelar fyrboll, bästboll. Och vi kommer självklart att filma och göra intervjuer under dagen. Och sedan sänder vi ett reportage efter tävlingen. Så vem vet, du kanske kommer med i TV. Glimt TV är Värmlands TV-kanal. Och ni ser oss via Zappa, Telia och Komhem.